Okej, nu ska vi kika lite grann på den här aktiva baslådan som är från Phoenix Gold USA. Den har fått blivit vald som bäst i test i Tyskland. Förutom här, filma med en hand. Här ser vi tillbehören också som följer med. Följer med en 5 meter lång modularkabel och en sats med högnivåkablar över det här. Och en liten volymreglage. Sublevel powerknapp. Eller är det en... Nej, det är bara en indikator. En indikator och en... sublevel. Så den här kan man ha framme någonstans under instrumentpanelen till exempel. Och så en manual. Där. Och den är som sagt väldigt liten, ser min hand. Och det är en 8-tums bas som trycker på riktigt ordentligt. 150 riktiga watt RMS. 150 riktiga watt RMS. Och den är gjord helt i aluminium. Den är helt robust. Det är ett riktigt bra element. Phoenix Gold gör inga dåliga grejer. Inputs. Där har vi inputs. Här är högnivåkabeln som låg med i kartongen. Och där är lågnivåingången. Det dubbla 20 ampere säkringar så att den är säkrad för 40 ampere. Och det är tröga säkringar tycker jag att man ser. Och här är power remote i mitten som vanligt. Plus där och minus där. Och den är som sagt... Ja, jag hade kunnat hitta här. Ja, den är snygg. Den är aluminium. På andra sidan är det väl kanske ingenting. Eller jo, det är en massa reglage. Ta bort den här plasten. Så ser det lite bättre här. Så här är en massa reglage. Där ska jag in remote-kabeln. Eller gain. Så att man reglerar förstärkningen. Här är subsonic filter från 20 Hz till 50 Hz. Så man kan klippa bort de undre frekvenserna. Här är basboost. Som brukar vara vid 45 Hz eller sånt där. Men 30-45 Hz. Så man kan få ännu mer bas vid en speciell frekvens. Här är lågpassfiltret som är den övre gränsfrekvensen. Här är faskorrigering som går att ställa mellan 0 och 180 grader. Och det har faktiskt aldrig sett förut att man kan reglera den steglöst. Jävligt häftigt. Så att man kan exakt korrigera så att den ligger i fas med de övriga högtalarna. Här är auto power on off, så att power on. Och där är LED-indikeringen. Den är snygg med aluminium-designen här. Och ett riktigt bra element som sitter i. Så den här kan man ju ha under förarstolen eller så. Om man kör lastbil som jag har gjort en hel del. Så kan man få lite bastryck direkt in i stolen och i hela kupén. Så speciellt i bilar där man inte har så mycket utrymme så är den här perfekt. Finns på www.billebro.se. Yes.